Igår tog vi flyget hit till Zakynthos. Kom fram ganska sent på kvällen. Och vaknade upp här. I denna drömsvit. Mm. Ni ska få se hur det ser ut. Helt sjukt det. Det är så himla fint. Vakna upp till världens finaste soluppgång. Och det är det bästa. Att vakna upp till en soluppgång. Jag som är morgonmänniska älskar ju bara när solen tittar in. Mm. Och du vill väl helst bara dra täcket över huvudet. Ja, det gjorde jag. Men ja, så ni ska få hänga med på våra äventyr här på Zakynthos. Vi ska ta med er till de bästa ställena, utsiktsplatser och hålla oss borta från alla turistfällor. Mm, kan försöka i alla fall. Men det var väl det. Ett intro, sådär. Typ. Mm. Har vi ens presenterat oss? Nej. Jag heter Amelia. Och jag heter Lisa. Och detta är vår YouTube-kanal. Välkomna!